Återigen varmt välkommen tillbaka till Fantasytuben, och det här är den sista videon som jag gör innan deadline som är ikväll 18.55, så missa inte deadlinen och kolla upp vilka startelvor och vilka spelare som du har som är med startelvor innan du gör byten ikväll om du har möjlighet. Men det här är som sagt sista videon och det är omgångsstatistiken som jag går igenom, så jag kommer gå igenom vilka spelare som presterade bra statistiskt sett, vilka lag som presterade bra, vilka som över- och underpresterade, och som vanligt så dra gärna en like. Prenumerera jättegärna, tipsa och så vidare, så hoppar vi in er. Och om vi börjar nu så är omgången sluten, stängt så att säga. Och 80 poäng fick jag. Jag tycker kanske att det skulle varit någon bonus mer här och var. Framförallt på mittfältet där poängen var lite tunna. Men jag kan absolut inte klaga med när jag sitter på Thelin som helt enkelt gör hur mycket mål som helst just nu. Och jag menar, han hade ju en ribbträff också och haft fler lägen också att göra fler mål. Så det är ju inte bara en... Det är inte bara med slump han gör mål, utan Malmö ser riktigt bra ut och Thelin, han är ju spjutspetsen i det anfallet. Annars är jag lite besviken över att Häcken-nollan tappades, för då tappade jag ju dels avgörande mål på Larsen med kapten som gick till Traoré som de flesta andra hade som kapten. Jag tappade nollan på Larsen mot Lund och dessutom så, ja, lite stolpa ut där, men annars är jag jättenöjd med 80 poäng, supernöjd. Och sen jag drog frikortet för 2 omgångar sen har jag gått upp nästan 10 000 placeringar och är supernöjd med det. Tittar vi på vilka spelare man skulle haft så är Tonander här i målet på 9 poäng. Vi har ju Kalesir och BP gjorde ju en stark defensiv insats även om de blev hjälpta av det röda kortet givetvis då. Modesto fortsatt starkt på bonus och så vidare. Mathisen, Lagerbielke gör mål, så det är... Det är, vissa backar presterar bra och andra backar presterar inte riktigt lika bra. Örqvist, han fanns ju på min bänk, men han fanns som tredje på bänkplats. Det fanns ju ingen chans i världen att han skulle komma in. Jag trodde inte på honom den här matchen mot Djurgården. Men han motbevisade mig, ser stark ut inför dubben. Men också ett frågetecken inför dubben eftersom han är gulmarkerad och klev ut med en huvudskada eftersom han fick en boll i huvudet där. Det gjorde också Pettersson, men han finns med i elvan ändå. Nalic också här är gulmarkerad. Vecchia och Thelin gör det fint i Malmö. Och Uddenäs, han är ju budgetalternativet som hade varit det kortsiktigt bästa alternativet hittills i Häcken. Eftersom han kommer ju förlora den platsen när andra spelare kommer tillbaka. Men eftersom han är billigare och eftersom han gör 2 assister i matchen så får han poäng i omgångens 11 och han skulle kanske varit i våra 11 också om vi hade tänkt kortsiktigt. För mig var det inget alternativ, utan jag ville ha en spelare som jag var säker skulle få spela bra med minuter i dubben i omgång 9. Kikar vi lite på matcherna framåt och så börjar vi mot Gnaget mot Sirius, och det var ju Sirius som började bäst i den här matchen, men en annars ganska trevande första halvlek där ingen av lagen riktigt övertygade offensivt. Stensson fick inget gult, hör och häpna. AIK borde haft en straff, Modesto borde haft ass. Det känns som att det är vanligt nu för tiden att säga så. AIK gjorde lite byten i paus och efter det så tog de över matchen och Fischer med flera kom in, och Fischer borde ju gjort mål den här matchen också. Han har ju 2 bra chanser i andra halvlek när han kom in och har ett XG på över 1, så nu är det dags för Fischer att börja göra mål. Och sitter du på Fischer så kan du ju bara skatta dig oerhört olycklig för att du inte får mål och kanske assist mot en som vi har i våra lag som la passningen där till Fischer. Men så är det. Ibland slår man hål, ibland i luften, ibland träffar man virket. Men det studsar inte riktigt rätt nu för AIK i alla fall. Och jag tycker ändå att tittar man på statistiken så är det en match som AIK dominerar. Du borde gjort minst 2 mål utifrån statistiken. 2,14 i XG är bra av AIK mot ett Sirius som har kunnat hålla... Vissa lag som kanske inte är så bra de heller, Djurgården till exempel, men de har lyckats hålla stången mot dem i alla fall. Så ganska höga XG-siffror i ett AIK, det känns ju återigen, om man vågar säga det, men det känns ju återigen som att det var ett fall framåt för AIK att de börjar hitta lite formen. Frågetecken där är ju kring storstjärnorna då som fortsätter börja på bänken då, men jag tror nog att Fischer kommer starta nästa match. Det blir svårt att hålla honom utanför elvan och jag tror inte att han missar sådana öppna lägen 3 matcher i rad. Kikar vi lite på Mjällby mot Elfsborg, alltså Pettersson var ju skadad men ska ju inte vara så allvarligt, han vilade som en försiktighetsåtgärd. Rosengren är tillbaka från skada och fick start här på bekostnad av Brorsson som levererade bra i början. Annars så är det Elfsborg som kontrollerar ledningen efter de har gjort mål. Lagerbielke gjorde ju mål då för dem och Ondrejka är på alla hörner, och tittar vi på XG-siffrorna så var det ändå en ganska jämn match, men mycket skott med ganska låga XG-skott så att säga från båda lagen så. Mjällby har 0,86 i
0,86 i förväntade mål, alltså XG, medan Elfsborg har 1,08. Och tittar vi lite på vilka det är som får chansen också, så är det ett utsprätt. Johansson är, eller Larsson är en lite mer offensiv av Hult och Larsson ute i backarna, men hittills har de tagit i princip lika många poäng där, men det kan nog komma ett mål snart från Larsson, för han har sett lite bättre ut än de första matcherna nu, så det kan vara läge att sitta kvar på honom även om han kostar över 7 miljoner fortfarande. Så bra där. Otto också, en helt okej match. Krisha kom in istället för Pettersson där. Men inte så höga XG-siffror varken på laget eller på spelarna. Så utifrån den synvinkeln är det väl ingenting som vi tittar på direkt. Ondrejka känns fin och han borde ju gjort kanske ett mål här. Han fick en assist den här matchen och han ser fin ut. Så sitter du på honom inför nästa match så kan han ju vara ett kaptensalternativ faktiskt för Elfsborgs nästa match. Annars är det ju lagens defensiv som sticker ut och Elfsborgs defensiv som fortsätter se ganska bra ut. Och Valdemarsson med 9 poäng här, fint av honom. Bra jobbat, och också är det så att när jag rekade lite inför mitt frikort så ville jag egentligen ha Valdimarsson. Sen har ju Friedrich fått mer poäng än honom hittills, men jag hade lite känsla för Valdimarsson också eftersom Elfsborg släpper till så pass mycket skott utifrån på sig, vilket gör att det blir enkla räddningspoäng för Valdimarsson, så han får några räddningar och ganska låga chanser som Elfsborg släpper till med skott utifrån. Oavgjort hade kanske varit rättvist den här matchen, men nu lyckas Elfsborg göra det. Många andra lag har misslyckats med, de tar 3 poäng borta hos Mjällby. Kikar vi på Häcken, Värnamo, så var ju Värnamo var ganska fyndig och de synade Häckens uppspel, och med sin höga press så lyckades de få en hel del chanser i den här matchen. Det var en match där både Engvall och Ademi började på bänken. Kanske är de inte riktigt med i pressspelet som Hellberg vill ha där, men Engvall kom in sen, men det känns ju svårt att välja offensiv i Värnamo. De har ju ett riktigt fint schema, men vem offensivt ska man välja? Vem går säker? Ja, det är väl egentligen Johansson som återigen har den i virket, även om han var i övrigt hade inte så jättemycket att göra, men som sagt, ett stolpskott där så skulle han kunna ha gjort mål här nu igen. Så Johansson ser fin ut, men i övrigt är det kanske ingen i offensiven som vi tittar på i Värnamo. Däremot i Häcken tittar vi väl egentligen på alla offensiv som spelar, och man tänkte ju inför den här matchen att Häcken kan ju omöjligt få en straff den här matchen också, och svaret blev att de fick 2, och nu Romeo missar den andra straffen, men Traoré sätter ju sin innan dess, så det känns som att han cementerar sin plats på straffarna, Traoré, mer och mer. Och de flesta satte kaptenspindeln här på en Häckenspelare, Larsen, Traoré eller Rygaard. De gjorde ett mål var och gjorde lika många poäng. Och med tanke på att Traoré till slut fick det avgörande målet, så var det ju jämnt fördelat poängen mellan dem. Så ja, vi kan väl alla vara hyfsat nöjda att vi fick en return i alla fall på våran kapten. Uddenäs fortsätter vara intressant kortsiktigt, ur ett kortsiktigt perspektiv med 2 stycken ass, men långsiktigt så är han ju fortfarande osäker. När det kommer tillbaka spelare kommer han fortsätta nöta bänk, så han känns inte aktuell inför en dubbel om du frågar mig. Tittar vi lite mot Halmstad BP, så är det ju massor som präglas väldigt mycket av det röda kortet här, så Halmstad fick ett rött kort här, Valentin fick gå ut, och BP fortsatte med sin höga press, sitt fyndiga spel, och de dominerade den här matchen och vinner ju rättvist med 2-0, vilket också får sägas vara rättvisa siffror. De skulle ha gjort lite drygt 2 mål och Halmstad skulle ju inte gjort ett mål utifrån chansen de fick. Pettersson hade lite mer till, eller han kom inte riktigt till på samma sätt som han har gjort tidigare, men vad hjälper det när han tydligen är på straffar? Så ungefär all XG han har där är ju straffen, men det känns ju ändå inte fel att byta in honom om det inte skulle vara för att han gick ut med en misstänkt skada där. Så Allansson och Pettersson utgick. Så ja, det känns ju fortfarande svårt att gå på någon i BP skulle jag säga. Vem skulle man gå på i så fall? Så Pettersson har vi kanske funderat lite på, men nu med misstänkt skada så kanske vi håller oss lite undan där. Och Halmstad som började så bra, de med en man mindre i alla fall lyckas de inte matcha Bromma pojkarna här, inte ens på hemmaplan. Så Halmstad tryckte ju på, men det ledde istället till att Ackerman gjorde mål där på övertid där. Så en välförtjänt seger för BP nu som börjar klättra lite i tabellen. Går vi till stormötet Malmö mot Bayern, så var det en ensidig historia där Malmö ångade på och körde över Bayern. Hela första halvlek tillhörde Malmö. Busanello bra. Thelin hade över hälften av alla avslut. Han hade 3 bollar i mål. Han hade boll i ribban. Han hade ytterligare någon chans också. Så det känns som att Malmö är riktigt, riktigt starka. Det blir lite förändring i paus. Det byts in lite spelare där, inte Besara som började på bänken, men det byts in bland annat Nalic som gör ett mål i en assist i den matchen. Och nu känns det väl som att Nalic, många Hammarby
Supporterna har velat att han ska starta redan nu, men det känns som att han borde starta nästa match för ett fint mål mot honom. Han firade inte det. Han fick också assist den här matchen, så han, Nalic och Jokanović ser ju fina ut, och det är ju spelare som vi har lite i bakhuvudet nu också inför dubben, men kanske kan det vara värt en chansning med Nalic redan nu, för jag tror nog att han kommer starta nästa match i alla fall. Känslan var ändå att det var en kombination av bytena som gjorde att Bayern till slut vann andra halvlek med 2-1, även om de förlorade matchen med 4-2. Så Malmö slappnade av lite som man gör vid 3-0. Bayern gjorde ett mål, Thelin gjorde ytterligare ett mål direkt efter, och sen gjorde ju Bayern ett mål till där, men segern var ju aldrig riktigt hotad, utan fortsätter. Malmö fortsätter ånga på mot SM-guldet som många av oss tror att de kommer få. Värt att notera också ur fantasy-synpunkt var att AC, han har inte riktigt, kommer inte riktigt till lägena på samma sätt här. Han finns ju inte med så högt upp i statistiken, även om han har 0,2 i XG. Det är ju Thelin i princip som har mest XG av alla här. Lika mycket som alla andra tillsammans ungefär. Så Thelin känns bra, men AC känns inte riktigt som att han kommer till lägen. Han är utbytt tidigt och jag tror att han har en viktig roll, men han har ingen roll som målskytt eller assistera till målen i laget som det är just nu, utan han har en pådrivande roll, han är hjärtat på mittfältet, han är utbytt tidigt också, och det gör ju att både han och Besara, som inte kom in i matchen överhuvudtaget, känns som osäkra kort framöver och kanske läge att lätta där. Malmö gör 4 mål på 1,69 XG, och det får man väl säga är en ganska grov överprestation, men det är fina mål och det är klass, framförallt är det klass av Isak Kiese Thelin på olika sätt när han gör sina mål. Lite tur kanske första målet med axeln där, men i övrigt när han petar in andra målet där, och ja, vad ska man säga? Han har tagit ett rejält grepp om den här skytteliga titeln redan nu så här 5 matcher in. Kikar vi på Varberg Kalmar så var det en tråkig match, och det är kanske inte så konstigt att det slutar 0-0 när Varberg hade 0,85 i XG och Kalmar hade 0,32. Alhamlavi spelar här men får inte så högt, och du får inte Rajovic heller, och Kalmar har ju överlag haft ganska låga XG-siffror. Det hade de även mot Häcken när de spelade. Även om de vann med 3-1 så hade de under 0,5 i XG, så de har överpresterat lite och statistiken kommer ju kapp Kalmar lite här. Men Varberg borta är ju också en ganska tuff bortamatch som det kan vara. Men Kalmar presterar nog under förväntan då mot vad vi säger, men kanske man kan räkna med också att statistiken kommer ikapp dem lite, att de inte presterar och gör så mycket målchanser som mål de har gjort hittills. Så vi får väl se, Rajovic kanske kommer vara lite bättre hemma än borta. Jag vet inte om man kan dra sådana paralleller riktigt än, men Kalmar gör en ganska svag offensiv insats, och det är inte första gången på säsongen det blir en svag offensiv insats. Men just den här matchen så gjorde de inte heller några mål, och då blir det ju extra tydligt där. En handelsfattig match där Kalmar inte hade ett enda skott på mål. Går vi till Degerfors Djurgården då, så var Djurgården lite bättre XG-mässigt. De hade lite mer av bollen, men de hade svårt att komma till de där riktigt bra chanserna. Findell var sjuk inför matchen i veckan. Kyller vart lindad och skadad. Mange började på bänken men kom in, och Falenius han fortsätter vara med i elvan. Det kan man väl säga är det som har hänt i Djurgårdens elva de senaste matcherna. Och det klickar fortfarande inte. Det var hyfsat spel bitvis i Djurgården, men det ledde inte till så jättemycket. Inte så jättemycket XG, och Djurgården förväntas att göra 1,29 mål, så man får väl säga att de gör ungefär så mycket mål som de borde. Det som är tvärtom är skillnaden, det är ju att Degerfors har lägre XG men gör dubbelt så mycket mål. Så utifrån de chanserna som var så borde ju kanske det slutat 1-1 ungefär, men då blir det 2-1 till Degerfors, och de lyckades få den på hemmaplan. Vukojevic är ju fin nu, han är ju första målet här. Sen är ju Örqvist som sen får en boll i huvudet som utgår, men som också gör ett lite turligt mål på en styrning. Så ja, ibland studsar bollarna, så just nu studsar de inte rätt för Djurgården i alla fall. Edvardsen hade ett stort läge. Degerfors saknade flera defensiva pjäser, men Djurgården lyckades inte riktigt utnyttja det, utan en ganska svag match av Djurgården då skulle jag säga. Örqvist låg lite djupare med tanke på skador där, och utgick som sagt senare efter en boll i huvudet. Kikar vi lite på den sista matchen, så var det Göteborg mot Norrköping, och en oerhört tråkig match att titta på, även om man hade Sigurdsson, och man tittade på de här siffrorna och Sigurdsson hade ju noll
defensiva aktioner och noll offensiva aktioner om man säger så. Så han hade ju ingen bonusunderlag överhuvudtaget i första halvlek. Kanske skulle han haft en offensiv bonus med tanke på skott mot mål i andra halvlek, men det hade varit en poängs skillnad. Utan Norrköping presterar ganska dåligt och det känns som att Djurgården, eller jag säger att Göteborg har fått lite mer kontroll på sitt försvar. Gustav Svensson agerade ju mittback den här matchen och gjorde det väl helt okej får man väl säga, så de kändes lite mer solida, men det slutade ändå med att det är ett självmål av Salomonsson som avgör det, så man får väl säga att det är lite otur för Göteborg, men de var det bättre matchet, de borde gjort två mål. Seb Olsson skulle ju kunna gjort ett mål till här i matchen faktiskt, han har ju högst XG av alla som ni kan se, ungefär en, men i övrigt en ganska svag match av båda lagen, men skulle något lag vinna här så hade det ju varit Göteborg som dessutom saknade folk i backlinjen men gjorde det ändå helt okej. Okay. Så det var allt för idag. Glöm inte deadlinen som är ikväll. Glöm inte att dra en like. Glöm inte att prenumerera. Är det så att du vill prenumerera men undrar varför inte går och trycka på knappen så behöver du ju logga in på YouTube för att göra det. Så logga in på YouTube, tryck på gilla-knappen, prenumerera-knappen och fortsätt att följa Fantasytuben om du vill och tipsa gärna någon annan. Men oavsett vad du gör så kom ihåg att fantasy det är inte meningen med livet.